425 i matte 2a och matte 2b. 1322 för matte 2 sistor här. Men kanske du ser inte det. Elvira säger att graferna till y är lika med 8 plus 2x är lika med och y är lika med 2 minus x skär varandra i punkten negativ 2 och 4. Beskriv några olika metoder för att undersöka om detta stämmer. Ja, du har lärt dig två sätt att reda. Tre förresten. Ett är att du ska lösa den algebraisk genom substitutionsmetoden. Det kan du göra. Jag kommer att visa det. Det är en annan. Andra varianten sätter du in värde på x och y till två ekvationerna. Om den passar in, bägge två, vänsterled och högerled är lika. Då är det de skär där. Eller ta fram papper och penna. Graphing paper. Och rita grafen då. För det. Men jag ska visa bara genom att använda min räknare. Som ni ser, jag har skrivit ekvationerna där redan. Y är lika med 8 plus 2x där. Och den andra är 2 minus x. Draw. Så ni ser den. Och sen tittar jag intersection. F5 och F5. G-solve först och F5. Och sen F5 igen intersection. Så ser jag att negativ 2 och 4. Det funkar ju. Och sedan den andra metoden då. Det där är första metoden. Andra metoden är jag sätter in båda. Alltså om den passar till båda, så det betyder att jag tar ekvation först. Första ekvation. Y är lika med 8 plus 2 multiplicerar med negativ 2. Och det är 8 minus 4, det är 4. Jo är svaret där. Och sen ekvation 2. Har jag y är lika med 2 minus negativ 2. Och det är 2 plus 2. Och får jag också 4. Så den passar till båda. Då är svaret är ja. Den tredje som ni har lärt er att lösa ut den helt enkelt. Där är en annan penna. Så har vi y är lika med y. Så y är lika med y. Alltså ekvation 1 och ekvation 2. De ska vara lika. Så har vi 8 plus 2x är lika med 2 minus x. Vi flyttar den här, därför det är minst plus 2x. Nej, bara x, förlåt. Det är bara x där. Så har vi, och sen minus 2 där. Nej, nu, jag måste skärpa mig. Förlåt, det här x ska det vara där. Okej, det tar vi en annan. Kära den. Okej. Så har vi minus x där. Jag vill göra den till 0. Minus plus x där också. Jag vill göra den också till 0. Minus 8. Så får jag 3x. Är lika med. Den här är 0. Jag har negativ 6. Delar man båda med 3. Är lika med negativ 2. Som vi har sett där redan. Negativ 2. Och sen har vi, sätter in y är lika med 2 minus x som är negativ 2. Så får vi y är lika med 4. Alltså de träffas i punkten x är lika med negativ 2 och y är lika med 4. Som sagt, det finns tre sätt att göra. Rita grafen, sätta in dem i två båda. Ekvationerna, om den passar till båda, det betyder att det är det. Och den tredje, löser den. Med substitutions, eller nästa gång kommer vi att ta också additionsmetoden. Så ni får bestämma vad ni vill göra. Tre metoder i alla fall, eller fyra.